Jag sitter här hemma hos Yngve Ifall, en av mina absoluta idoler och stora förebilder. Och jag har ju bett dig, Yngve, att faktiskt spara på några frågor och att jag får en möjlighet att intervjua dig. Och du har tackat ja. Och jag är jätteglad över det, Yngve. Jag tänkte bara så där kort. Hur skulle du själv beskriva dig som person? Ja, jag är väl en ganska medelklass och ganska medelmåtta. Tänker att jag tror varken jag eller så många runt omkring det skulle beskriva det så. Men det är i alla fall hur du sätter ord på det, ja, på dig själv. Ja, det är ungefär så. Jag får gilla det helt enkelt då. Även om jag inte tycker att det stämmer med verkligheten. Jag tänkte bara, kan inte du bara berätta kort, var och när är du född? Jag är född på ett barnbördshus i Stockholm som heter Propatria år 1932. Och det första jag hörde när jag var nyfödd, det var när en herre som hette Bertil Uggla hade morgongymnastik. Och då så sa han, öppna fönstren, ge vakt, sa han. Okej. Och så var det morgongymnastik. Det var det första du fick höra när du föddes. Ja, det var det första. Ja, och när flyttade du då till Örebro? Ja, det var inte förrän jag gifte mig och då 1956. Då flyttade jag hemifrån till Örebro. Så det var tack vare kärleken och arbetet, eller var det han som hade så att säga sin härkomst här? Ja, som vanligt så var det så att mannen i det här förbundet fick ett jobb i Örebro. Och då var det ju bara, då gifte vi oss och flyttade till Örebro. Ja, men du har ju också utbildat dig. Vad är du utbildad till? Ja, jag är ju utbildad till lärare. Ja, det är ju mycket i livet som beror på en slump. Och det var så att jag var efter studentexamen, så mitt första jobb, det var att vara läkarsekreterare på den alldeles nybyggda kvinnokliniken på det som hette Mörby lasarett förr i världen och som nu för tiden heter Danderyds sjukhus. Och en dag så kom det in en studentkamrat till mig. Och så sa hon att hon hade börjat läsa på Stockholms högskola. Och så sa hon att det där är det inte svårt att komma in, förstår du. Så det tyckte hon att jag också skulle göra. Och ja, det gjorde jag. Så att jag började att läsa geografi först. Och det var ju väldigt spännande, för att geografiska institutionen, det låg i Stockholms observatorium, som ju fortfarande finns på Observatoriekullen. Så att där började jag att läsa geografi. Och så småningom så blev det botanik och zoologi och lärarutbildning. Så att jag utbildade mig till lärare då. Och det var ju en ärftlig belastning så att säga, för att min mamma var ju lärare och min syster var det också. Så att det var ju ganska naturligt att jag skulle bli lärare jag också. Har du någonsin ångrat det då? Nej, det har jag aldrig gjort. För du har jobbat på olika stadier, eller var det framförallt lite äldre elever? Eller? Ja, jag har hållit mig på gymnasiestadiet. Ja, och här i länet då, hur många olika ställen har du jobbat på i Örebro län? Ja, jag har bara arbetat på Karolinska skolan. Där. Och när slutade du din tjänst där då? Jag tror att det var 1992. Det jag förknippar med dig är ju inte lärarrollen direkt, eftersom jag inte hade dig som lärare. Nej. Men jag har ju förstått att du har varit otroligt engagerad i alla möjliga olika föreningar. Mm. Hur började ditt engagemang egentligen för det här med
miljö- och hållbarhetsfrågor och rättvisefrågor? Ja, det började egentligen på 60-talet. Och det som var aktuellt då, det var ju kvicksilverfrågan. För då hade ju Rosenberg, vad hette han i förnamn då? Erik Rosenberg. Han hade ju upptäckt då att fasanerna var lite vingliga och ja, de tappade balansen. Och så småningom så förstod ju han att de pickade i sig spillsäd som var kvicksilverbetat. Och att de då fick balansrubbningar. Så att det var väl då som det började med Erik Rosenberg och hans miljöengagemang. Mm. Han jämförs ibland lite med hon Rachel Carson har jag förstått. Att han var Sveriges motsvarighet lite till Rachel Carson. Ja, det kan man väl kanske säga. Det har jag inte tänkt på. Men. Nej, och det kanske inte, han kanske inte är den enda. Men det kan, ja. Men då var det ju så att jag var ju då gift med Sven Fall som var föreståndare för frökontrollanstalten i Örebro. Och de sysslade ju med att provbeta utsäde. Så att han var ju lite grann inblandad i det här med kvicksilverfrågan. Så att det var ju så det började för min del också. Mm. Att jag liksom var inblandad kan man säga. Okej. Okay. Har du kunnat utöva någon slags påverkan kring den här utvecklingen då i och med att din man jobbade inom frökontroll? Nej, det har jag aldrig försökt. Jag har inte försökt att omvända honom på något sätt. Utan, och han har ju accepterat att jag är som jag är med mitt miljöengagemang. Så att nej, jag har inte försökt att omvända honom. Jag har fått hållas så att säga. Han har inte försökt att uppfostra mig på något sätt. Nej, det är skönt att höra. Jag vet också att du hade ett stort engagemang i samband med kärnkraftsfrågan och ja, den biten. Oh ja, det var ju. Då stod jag ju ute på gator och torg och delade ut flygblad. Och det var ju då jag blev aktivist kan man säga. Och då pratar vi i början av 70-80-talet. Ja, det var väl på 80-talet. 80-talet ja. Kanske. Mm. Sen dess har du levt på barrikaderna, Ingevi, eller? Ja, det kan man väl säga. Jag har delat ut många flygblad på Stortorget. Ja. Mm. Och visst är det så, du är en av Örebrokretsens äldsta medlemmar om jag minns rätt. I Naturskyddsföreningen. Att du har varit. Jag lär vara Örebros äldsta medlem i Naturskyddsföreningen. Ja. Och före dess så var ju min pappa medlem i Naturskyddsföreningen. Mm. Mm. Så det arvet har du också med dig? Ja, det är ett arv det också. Ja, just det. Men jag har ju förstått att du har ju varit engagerad i många föreningar. Är det några som du vill nämna här och nu? Just nu är det ju Kvinnor för fred och jag går omkring med en knapp som det står nej till NATO på. Mm. Men nu är jag ju inte aktiv på det sättet. Men om du blickar tillbaks på ditt föreningsliv så har du ju varit engagerad på många ställen. Du var med i Jakimedlemsbank och lite. Jo, jag har ju varit. När jag googlade på dig så dök du upp i hembygdsföreningen här i trakterna också. Ja då. Och då Sveriges hembygdsförening. Ja, det är det jag säger. Jag har förstått att du har varit en föreningsmänniska genom åren. Jo, det har jag väl. Mm. Och en av de saker som jag förknippar dig med, det är ju den här, ska man kalla det lite för tankesmedjan, Omvända världen, den här studiecirkeln som ni bildade. Du kan väl berätta själv lite vad Omvända världen var för någonting? Ja, det var ju så att ABF var det väl som hade en föreläsningsserie i Hjalmar Bergman salen i Örebro som heter Tankarnas trädgård. Och i den var ju jag och även Axel Gislén var en flitig besökare i Tankarnas trädgård.
Och där hörde jag vid något tillfälle Axel Gisslén säga att vi skulle behöva ha en tankesmedja i Örebro, sa han. Och när jag så småningom blev bekant med Axel Gisslén så påminde jag honom om det, att du sa ju att du ville ha en tankesmedja, vi kanske skulle ta och bilda en, sa jag. Och det gjorde vi. Så att, och vi kallade den för Omvända världen efter en herre som hette Olof Eriksson, som har skrivit ett litet häfte som just hette Omvända världen. Så att då bildade vi en liten tankesmedja som träffades jämna mellanrum och ja, diskuterade lite om vad som hände och vad vi tyckte var fel och ja. Mm. Vad man möjligen skulle kunna göra åt det. Mm. Och det har vi ju inte lyckats med. Men ni har varit energiska och skrivit debattartiklar och lite sådana saker. Jo. Jag har ju varit med och startat en väldig massa saker. Ja, väldig massa, men i alla fall ett och annat. Men det har ju inte blivit mycket av det. Och för några år sedan så sa jag att ja, jo, jag har bildat en massa föreningar. Men den enda som har överlevt, det är Örebro kammarkör. Så det är den enda av mina föreningar som har överlevt. Nu är det inte riktigt sant längre, men just då var det det. Så även där har du haft ett finger med i spelet? Ja, jag har varit sångerska och körmänniska. Ja, jag började min sångkarriär i Danderyds kyrka vid när folkskolan firade 100-årsjubileum. För då sjöng jag solo, då var jag 10 år och sjöng solo i Danderyds kyrka vid jubileumsgudstjänst där. Faktum var att då hade mamma en skolelev som hette Gunilla Plym Forsell, som hon visste kunde sjunga, och hon var också inblandad i det här, i att sjunga på det här 100-årsjubileet. Hon heter numera Gunilla af Malmborg och är en berömd operasångerska. Men du är en kvinna med många sidor. Det är bara att konstatera, det finns mycket som jag inte känner till om dig. Vid något tillfälle så har jag försökt att beskriva mig. Jag har gjort ett sånt här moln som det står Ingevi i mitten. Och där har jag skrivit mina roller så att säga. Som skolflicka, som mamma, maka, sångerska, aktivist. Mm. Och jag vet inte om det är, om jag har glömt någonting, men det vore spännande att se det. Jag har några olika roller i alla fall. Ja, visst är det så. Du fyllde ju 90 förra året. Ja. När du nu blickar tillbaks på ditt liv, vad är du mest stolt över eller glad över att du har fått göra eller fått bidra med? Ja, om jag är särskilt stolt över vad jag har gjort, det kan jag inte påstå att jag är. Jag brukar säga att jag har haft tur. Sen är det en släkting, släkten Fall, som vid något tillfälle hade en samling. Och då så sa jag det till honom att ja, du förstår, jag har haft så mycket tur i livet. Och då så säger han som är diakon att du har inte haft tur, säger han. Det är Gud, säger han. Och det, jag säger fortfarande att jag har haft tur. Mm. För det har jag verkligen haft. Vill du ge exempel? Ja. Till exempel var det väl en kolossal tur när den här skolkamraten dök upp på Danderyds sjukhus och sa att hon hade börjat på Stockholms högskola. Mm. Då hade jag ju tur, för hon, där förändrades ju mitt liv, kan man säga. Mm. Jag slutade ju med att vara läkarsekreterare, blev studerande på Stockholms högskola istället.
Och sen gifte jag mig, det var ju en annan, ett annat. Och jag hade ju tur, för jag fick ju en bra man. Ja, jag har haft tur. Jag har fått friska barn, bara det. Är det någon som har varit en inspiratör eller förebild för dig? Ja, jag skulle kunna tänka mig att min biologilärare var det. Han hette nämligen Carl H. Lindroth, min biologilärare. Och han följde mig från första klassen i realskolan upp till studentexamen faktiskt. Därför att jag var klasskamrat med hans dotter. Han var insektforskare. Ja, honom beundrade jag väldigt mycket. Och han tillät väl att jag och en klasskamrat som hette Maj Hultén. Och hon och jag fick av honom tillåtelse och stöttades att istället för att samla växter så fick vi samla insekter. Så där väcktes ett intresse. För att det var ju krav på att man i skolan skulle pressa och samla, om det var 20 olika arter av växter. Det ingick ju i biologiundervisningen. Och då valde ni insekter? Men vi fick alltså samla insekter istället. Ja. Har det intresset bestått? Alltså just insekter, har det varit en liten förkärlek till? Nej, det kan jag väl inte påstå. Nej. Ja, du och jag, vi fick ju en härlig vårpromenad här i dina trakter här innan vi gick in och tog lite fika och satt oss ner här. Ja, men det är klart att intresset för naturen, det fanns ju naturligtvis med ifrån skoltiden. Det gjorde det ju. Har det ju gjort. Har du själv några speciella områden här i Örebro som du tycker mycket om och har liksom besökt genom åren sådär? Ja, det är klart. Oset har jag ju naturligtvis besökt. Och sen har jag ju gjort, i skolan så gjorde vi ju så kallade exkursioner ut i naturen. Och det var ju ett förskräckligt arbete att få en klass fri så att säga ifrån de andra ämnena som man skulle ha haft. För att då måste man ju ge klassen, då måste man ju ge dem arbetsuppgifter. Ja. Och man måste vidta deras lärare och så vidare och tala om att ta deras elever ifrån deras undervisning för att man skulle ha dem med sig ut i naturen. Det var ju ett förskräckligt jobb, kan man säga. Så det var inte eleverna som var problemet, det var själva skolsystemet med scheman? Ja, visst. Ja, men det gick i alla fall, du lyckades få till lite exkursioner. Och vart begav ni er då helst? Vid något tillfälle så var det ju så beviljat så att Örebro inköpte ju och... Ekologibussen, ja. Så att då kunde man ju få busstransport ut, men det försvann ju. Det hade man inte ro med i längden. Men det var ju en fantastisk möjlighet förstås. Ja. Att ta sig till områden som jag kanske menar, inte... Jag menar det här att ha biologiundervisning med en svart tavla som enda hjälpmedel. Det känns ju lite svårt när man är intresserad av naturen. Om man inte har tillgång till den. Alltid. Så är det. Men jag träffade en elev en gång, en före detta elev, och sa, kommer du ihåg någonting ifrån biologilektionerna som du uppskattar? Ja, sa han, det var när vi fick gå ut, sa han. För ibland så kunde man ju faktiskt gå ut i slottsparken och titta på när skrattmåsarna kom flygande till exempel. Eller när grågässen spankulerade omkring och tittade på dem. Och det var uppskattat. Så att det var vad han kom ihåg när vi fick gå ut. Det är något speciellt att få
lämna, som du säger, den här teoretiska biten och faktiskt få uppleva och med Karo, alla sina sidor. Och låg ju mitt in i stan också, så det var ju Slottsparken som man hade att tillgå. Mm. Och kanske Stora Holmen. Men dock, det är väldigt trevligt att ha den, de parkerna och den grönområdena som finns ändå centralt i Örebro. Ingevi, jag tänkte att vi skulle avrunda här faktiskt. Mm. Men jag vill verkligen tacka dig så jättemycket för att du kunde tänka dig och besvara mina frågor och ställa dig framför min lilla kamera här och berätta lite om dig. Ja, jag har ju mycket att berätta, det har jag verkligen. Återigen, tack så jättemycket Ingevi. Tack ska du ha för att du finns. Ja, ha det så fint.